Hej och välkommen till video, fett kul att ha på sig mot Dön. Där idag sitter vi inne på e-sportalen. Den här videon är faktiskt i samarbete med e-sportalen. Idag sitter jag med Våfflan och Krulltott som loggar in. Tjena tjena. Tjena tjena. Tjena mannen. Jävlar vilken snygg brud, alltså. Vem är det? På ditt konto? Ja, nej, det är min flickvän. Aha. Det är en syrra mannen. Men vad bror, jag sätter henne på hubben. Ja, du har det. Samma Cornelis. Fast det här är inte din flickvän, Kasper. Aha, nej, aha, du menar på det konto? Ja. Aha, alltså det är en nära vän till mig faktiskt. Damer och herrar, idag är vi inne på esportal.se.com. Båda fungerar. Vad är det här egentligen? Alltså, jag vet inte, hur ska man förklara det lite snabbt? Du kan spela Cisco Matchmaking här, du kan spela Gathers, du kan spela Tournament med dina pool och allting. Och skillnaden från vanlig Cisco Matchmaking och det är att det är bättre server, det är 128 tick server istället för 64 tick server, vilket gör det bättre. Och du slipper hamna med ryssar, både möta ryssar och hamna med ryssar i ditt lag. Det hänger väldigt många svenskar. Egentligen typ, alltså det känns som... Det är typ 90% svenskar på ja, andra sidan. Ja, det kan vara lite tyskar, norskar, polacker och sådär. Men det är ganska rare. Alltså, 9 av 10 fall så hamnar du med svenskar. Och det här är faktiskt jäkla kul. Det här är deras rankingsystem. De har silver, guld, veteran, master, elite, pro och legend. Jag hamnar faktiskt i ranken idag. Master precis, jag rankar lite idag. Tjena, tjena. Och du vet... Ingenting jag gör och spelar nu bara för att det liksom är ett samarbete med e-sportal, utan jag brukar spela här alltså extremt, extremt mycket off-stream, off-cam med polarna. Vi spelar även mycket e-sportal på stream också. Så vi kör verkligen det här fett mycket och det är jäkligt kul. Så jag tänker att idag ska vi köra ett game och visa vad det går för. Jag kommer lämna en länk till sidan i beskrivningen och tveka inte att göra ett konto och testa köra. Vem vet, ni kanske matchmaker mot mig eller med mig. Det händer hela tiden. Jag streamar även när jag spelar hela tiden. Jag kommer lämna en länk till min stream i beskrivningen. Twitch.tv/sampovet annars. Shit, när jag babblar fett mycket. Boys, är ni inne eller? Ja, vi är inne. Invite då. Ja, oh, jävlar. Vi kör tre pers då, så matchmaker vi med två randoms helt enkelt. Randoms. Och bevisa att det inte är ryssar man hamnar med. Ja, alltså, det är nu vi... Det är inget fel på ryssar med. det är nu vi kommer matcha med. Nej, sjöj. Då har vi game, vi har game. Acceptera. Så här ser det ut. Ja, så här ser det ut, inget annat. Men snälla, Kasper kunde backa. Jag är på toa. Kasper! Okej, det är jag som, jag har ackat till det, men jag tänkte bara driva och sen vänta tills någon ackar, men... Sådär. Nice. Okej, Waffle, är du som väljer? Det är jag som bannar och grejer. Okej, är du som börjar? Det är jag som bannar kartor, ja. Jag tänkte Jag som börjar. Det är inte jag som börjar. Vad ska vi ta bort? Vi tar bort train. Fuck det. Men vilken vill du ha? Cash lirar vi senast i senaste videon, så typ inte den. Och vi vill ha Mirra eller... Du ler Mirran på alltså, alla dina videos. Typ, jag vill typ ha Inferno eller D2. Ja, banna Mirran, för han ler alltid Mirran. Ja, banna Mirran. Vill ni hellre ha... Banna Mirran. Folk vill ju se Mirran. Det är fan den. Oh. Jag skulle kunna lira Opass, helt ärligt. Ja, jag lirar i Overpass. Tre på den och det vart Inferno. Det är Inferno, men det är bra. Svensk server, kom igen. Ja. Och det man då gör nu, man trycker bara på ansluter spel, eller kopierar IP och bara klistrar in den i konsolen. I CS helt enkelt, så är det inne. Man måste ladda ner den här klienten också, så det här, man klickar där för att connecta till gamet sen. Men det står väldigt tydligt när du kommer in på sidan att hämta klienten står det här. Så det är egentligen bara att trycka där. Och allt står egentligen hur du ska göra. Det är liksom en noob som är silverett klarar av att göra också. Så om jag kan göra det, då kan du också göra det. Så tjena. Glöm inte att pausa videon och lämna like på den här videon. Om du vill ha mer CS-videos, så ser du. Kommentera jättegärna någon banor där vi ser vad vi ska göra, någon challenge kanske. Får vi 10 000 likes så kommer ni CS-videon. Men det kommer inte hända med 10 000 likes. Så vi är milda och säger 1000 likes. Nej, ja, 1000 likes så kommer en ny CS-video. Och glöm inte, merch finns att köpa. Sampovet.se, lämna länk i beskrivningen. Lite hoodies, lite kepsar. Det kommer komma mössor snart också, om typ så här en eller två veckor. Så håll utkik, sampovet.se. Perfekt för julklapp. Ja, perfekt julklapp, vad ska man säga? Tjena. What's poppin' Logan? Tjena. Hello, jävlar vad. Fan vad trevligt, då knivar vi och vinner då. Okej, det är då en knivrunda, så den som vinner den här rundan med bara kniv, den får välja vilken sida man ska starta på. Det är laget alltså. Det är viktigt. Nej, jag blev högerstabbad va? Ja, men han är höger där. Han är stabbad. Jag sålde hela teamet alltså. Woho! Tjena, ja vi kommer att T, 100%. Tjena. Alltså vet du vad som finns på T? Ja, jag vet exakt vad som finns här. Esken finns på T. Yeah. Ja, nu kör vi boys, nu bara börja trampa. Trampa boys, trampa! Korta. Jag flashar en sight. En är lång. Akta! Hur lever jag? Du är lång. Du har hus. Han sista var lång. Han är lång. Burst om fan.
Och du, han går igenom. Jävlar, vad händer? Oj, vad ägda vi blev. Ah! Ät, ät alla vi vill äta, säger jag bara. What's poppin'? Döde Ålanger. Jag ser, jag hoppar in i en smoke och dör. CT, runes. Jag har runes. Han har skiten, men han lär ju dö, han lär ju dö. Åh, oh, nice, bombjävel. Hade jag bomb? Fin jävla salva där. Han är höga hörnet, höga hörnet. Waffle in the one room. En vän. En vän. Nej! Alltså, jag har tid att bara plocka upp den och löpa. Jag har inte tid. Nej. Ja, ah, det blev väl läcka, boys. Jag såg inte den där. Nej, går han igenom smoker och grinar. Woohoo! Tja, bra eller? Okej, nu är för mycket flashers. Kom, vi råttar det. Bra. Han pockar med någon smoker, jag har pallat det. Tiden. Han dör nu, hejdå. Nej, han lever. Åh! Oh. Och då kommer han, han släpper siktet. Ja, men kingen alltså. Åh. Oh. Nej! En till där. Nej. Åh, oh, no! Han la en konung och choka alltså. Kasper, vad trycker du i dig? Inget. Jag hör att du sitter och smaskar. Kan vi få en AB kanske? Ah, det är långt från bananen. Tjena. Lugnt. Kingen alltså, det är fan. Jag såg inte han. En är lång våffel. Nej, han kom upp, eller vad säger jag? Library. Leba. Men vi får en plant, han gör sin grej. Twinkie in a one versus two situation, han. Nej, en mot tre är det för fan. Åh, ja. Oh, missar! Det där är vad jag kallar in. Oh, oh my god. Slösta. Jag är krig, jag vet vad jag heter ens, jag är så vit. Han är lång nu. Död. Planta standard. Libba. Jag håller vänster sida. Vad dog jag? Hur dog jag? Såg man han? Såg du inte? Såg inte. Plant för det. Vad dog jag? Som jag vet, vad vet jag i serpent i pet? Åh, de tar den första! Kan de ta den sista också? Ja, han använder sitt game sense och skjuter den smoken. Åh, får killen också. Det är så jävla vackert. We're back with the webcam. Sorry för det alltså, min cam kan bara räcka i typ så här en kvart sen så slutar den. Det är lite jobbigt faktiskt. Fan, det här gillar inte jag. 8-3 liksom, vad händer? Jag drar en Douglas och bara kingar. Man. Oh my god, en parche, han står där. Boys, nu har jag AVP och cap. Ni kommer få se scener. Alltså, jag sitter med benen i kors. Ni får tycka vad ni vill om det, men jag kommer äga grejer, okej? Okay? Oh, men gör det! En hoppa över. Fan. Jag har backside. Jag plantar. Åh, sista i smoken. Han är höger sida smoke. Snyggt, boys! Jag gillar den, 9-6. Död långa. Han är kortad. Nej. Nice, boys. Fint. Ja, finns det vapen? Nej, okej. Okay. Ja, men nice att du frågar om droppen rundan har startat. Jag tar över banan. Vadå? En gyros kebab på det liksom. Ja, verkligen. Jag säger bara, kära till Jönköping och deras kebab. Ja, helt ärligt alltså, den är dunder. Jag tror en är hus alltså. Oh, åh, Jesus, han är hus! Timingens mamma. Good half. Alltså, vi har fem barundare! Det bästa med det här är att innan vi kom så bara... Alltså, det här är ju typ en temap. Gör det, jag ska ut, ta en peak, ta två, sen kommer jag dö. Jag dinkar allt sen med uspen. Rota B. Där var han, ja. Sista banan. Det är bara spraya mig där, jävlar. Det är bara spraya sånger. Ja, det var jag sa. Jag sa att jag skulle gå ut och ta två och sen dö. Ja, och sen tog jag tre. Jävla då. Ja, och jag höll det. Hade jag sagt tre, då hade jag tagit tre, men jag nöjde mig med två där. Jag är inte girig. Det här, damer och herrar, det är en riktigt bra boost. Ställ er här om ni är riktiga noobs, som jag är.
så vinner ni. Ni gör det vackert, ni gör det riktigt vackert. Ja, det känns ändå ganska safe det här gamet om jag ska vara helt ärlig. Jag vill inte jinxa, men lycka. Lugn! Man har fortfarande Leo biceps, så ta lugn. Ja, det är fan sant. Ben, har du sett mina biceps? ES-portal, vad som helst kan hända liksom. Ja, verkligen. Deploying smoke shield. Ja! Nu gillar jag inte med gussish. Oh, snyggt hopp. Nice, värt att gå dit. Du kan inte kolla på mig när jag failar min moment här. Jag säger, Greta Thunberg med B-hopp-skript. Vänta, men det är det här hoppet man måste. Ja! Kasper, lägg eld och tagga. Bra, bomb ligger. Åh, Jesus! Lägg eld! Ja! Någon hjälp mig, hallå! Göm det bara. Vadå, det är ju ingen här. Mitt och låtsas så de inte kan backa. Tja, får jag det allt bra eller? Det är också en brud, för fan. Men blå kan göra det bra. Jag är tåg för blå. Pit och side, pit low. En pit. Han hade ju en bebis i bakgrunden. En bebbe! Snyggt! Väldigt fina pejser. Vem var bebisen i bakgrunden? Bebis. Jag dör nu. Allihopa, Kasper! Då hade du kunnat göra det så. Varför sitter du inte bara huvudet? Ja, okej, men du stressar mig när du skriker KASPER! Fy fan, mitt hjärta! Ni har det, de har dock AV tror jag. Eller? Ja, det har de. Nej, det har de inte. Jo, det har de. Pool. Oh, Jesus. Jesus. Ni vann ju för fan rullat. Jag är så dålig på kons, va? Åh jävlar, det bara kommer att wasa kaki där alltså. Maskiner. Jag flyger som ett plan när jag åker i min bil. Är de manlar i benen? Vad gör de? En sighted. Hus kommer. Han taggar Mavi. En kommer komma mitt. Ja, jag tror sista kommer mitt. Åh, dog han sight? Ja, han dog. Jag tror han går på lång alltså. Jag prankar skiten i dig. Och där var vi tied i gamet. Ja, 10-10 vad det säger. Fan, jag sitter nu i stolen och bara softar. Äter det popcorn och bara degar. Kör grodpositionen. Har ju varit ganska bra här på sidan. Får se om de kan ta det snabbt nu då. Ja, det är det som är frågan. Slow 3 Twitch. Lutse. Kolla Waffles position, han dog alltså. Ja, den här är mysig alltså. Låt bli mig för fan! Mikrofoni! Åh nej, karman där alltså! Sug! Min tumme. Ja, jag kör man, jag kan inte lämna. Den är låg när du är med. Kung. Åh jävla, 4-2, what the fuck? Vad händer? Kan vara ops. Lugn, jag kommer. Nosecope innan smaken flyttar på Eskiban. Nosecope. Jag tar av in och jag sticker. Ställ dig längst bak och bara håll bomben. Här kommer han med YouTube-content! Snyggt! Oh, nice, granat till middag. Oh, han är över det. Man såg hans hatt liksom. Han tinkar mig. Oh, nej, men jag har 50 HP liksom. Tja, bra nu. Fint sampe! En till också. Jag har den. Bra buss. Mycket protein. Ja, du. Fick någon? Nej. Det var de löper B! De skiter, de går igenom mål och allting. Det är kills! Flytta på er, det är kills! Woooo! Sista är bananen, jag har 6 HP. Jag lägger noscope. Nej, jag får inte. Okej, bra skit, boys. Ingen dog, jag gillar det. Mer sånt där. Han ligger där uppe i toppen nu, Sampe V2. Inte riktigt samma form som han hade tidigare mot isen, va? Men det är bra då, va? Men vad? Han där har ju inte mänskliga gener! Oh my god, han 99! Ja, han gjorde den sjukaste flicken någonsin. Jävla vackert, om man säger så. Det kommer fan göra det. Najan Saiyan, den har vår ginger game. Bra, 3-2-1. Han är uppe på bilen, what the fuck? Du, han går ju igenom. Oh! Oh, våfflan! With a noscope. It's going for it. Nej, hoppar han upp? Och vad gör han kvar på A-sajt? Ja. Alltså, det är ju sinnessjukt hur det där är miss. 100% han går B. Ja. Oh my god.
100% tank och B, det där ska jag komma ihåg. Det är bara snabbklära allt. Han är sign. Jajamän. Gå igenom den där. Han är uppe. Fan! Nej men sån! Ah nice, börja med att choka. Dumma jävla gus. Du blockar mig. Ah, det är skit, jag fullständigt. Ah, låt mig köra solo B så jag löser det. Tror jag A alltså. Ska vi göra då? Nej, han är 41. Fantar. Alltså fan, fan! Spara bara. Nej, ja, spara. Det kommer bli 14-14 med inga pengar. Vi måste äcka. Det kommer ge... Nej, det kommer... Vi måste dubbeläcka till och med. Kasper, du savear den där. Fattar du det? Den där kan rädda hela rundan nästa. Han är toppe. Han är uppe. Jävlar, ja. Han är toppe. 41 var han högre. Ingen i pool. Ingen i pool. Sista. 41. Märk, nej. Märk. Nej. Varför? Mm. Ja. Be. Jag kan gå mitt. Åh, nej, det är två! Nej. Nej, nej, bajsen blir uppe nu. Oh my god. Det är lugnt. Nej, det är fan inte lugnt. Det är inte lugnt. Nej. Kasper, byt vapen med. Jag har fucking M4. Nej! Hur fan förlorar vi? Jag gillar det bara. De kommer inte rota. Det är B, det är B! Nej, men vem fan alltså, springer han ut och inte dör direkt. Men hur inte det här dör han inte? Ta! Jävlar, vi har flexat armhålorna. Vi kör igång igen då. Match nummer två. Okej, vad blir det för hon? Yes. Vilken vill ni köra? Mirran, vi vill köra Mirran. Ja! Hallå, det vill ni också göra, eller vadå? Jag ville köra Vertigo faktiskt. Fast Bob i vårt lag. Kolla hans profilbild, det ser som dig Kasper. Nej, skön eller? Nej, jag är lite ärlig bara idag. All right, vi är på game nummer två. Let's go! Nu kör vi Mirage och nu känner jag att det är en vinst. Det finns inga konstigheter att köra helt enkelt. Det är knivrunda, ni vet vad som gäller. Vi kör igång, vi gör vår grej. Ja, hallå. Tjena, hej. Tjena. Hej, hej. Kom då! Kom då! Yes, vi får rundan. Ja. Men vi level då en switch eller? Alla boys, jag Kasper, jag går B. Jag går B. Ja, okej, ja, men då vet jag, då går jag middag. Appa. Ja. Helvete. Snyggt. Kar sista. Kniva den jäveln. Så ja, det var Leffe som dog, men det är skitsamma. Let's go. Det här får mig, 90 minus i slow. Ja, sista 10 och 15. Bra skit. Snyggt! Snygga salvor! Jävla ja! Planta. Han får tjej. Sista vi sa. Den sista planta B. Hejdå min bajskorv, hejdå min bajskorv, hejdå min bajskorv. Titta. Ja, men han går genom smoket. Nu börjar det ticka, ingen av dem. Ja, det är ju bäst. Oh my god, Kasper, såg du det? Oh my god! Det där var den sjukaste sprayen jag sett i mitt liv. Alltså, den var bra. Ja, vad vet du? Woho! Mot en fucking SK, tjena. Jag gör det så vackert, det ska ni veta va? Det ska du veta va? Ingen broms eller någonting, det är bara W hela vägen. Det är dubbel vid hela vägen, jag säger det. Snyggt! En annan grej i ES portal. Om någon lämnar och ni får en bot i gamet, då kommer allt sådär. Nu joinar du två nya. Ja, en ny joinar det. Men så folk kan joina i ditt game om man får bot liksom. Så det är nice, så man lirar inte med bot i resten av gamet. Så det är rätt nice faktiskt. Det är jävligt nice. Ah, fick man! Jag vågar inte. Så står han där. Ah! Nu är det fem mot fem. Jag kommer köpa en AVP nu och jag kommer göra scener med den här. Kasper, du ska späcka. Späcka mig. Ska man skriva kill i konsolen? Nej, vänta. Blocka inte mig. Bra, sönder, vänta. Snyggt, bara nu. Ja, du kan skriva kill i konsolen och känna på det. Inte det gör det. Där. Det funkar inte. Varför? Oh! Kommer den ljunga? De har planerat, eller vad säger man? De har suttit i kitchen alla runder. Ja, du! Du är riktigt vacker, om man ska ändå säga. Får jag säga så? Tack, detsamma!
Leffe. Nej! Jag vet inte riktigt hur länge jag var borta med mitt, min cam där, men den dör hela jävla tiden. Men nu är jag tillbaka, jag är back on track. Hey ho, let's go, nu kör vi. Han var där va? Vad är det? Nej, vad hände? Backside. Glaskanon i slopen, jag kommer förmodligen på entry i A, på A. Får jag det, det vill att Kasper pussar mig på skinkan. Julskinkan då eller? Ja men julskinkan är ganska gott faktiskt. Kikar in, de eldar mig istället, kul. Moget, moget. Den går över, han är close här, hejdå gänget Kev, jag vill dra dig på. Trevlade, eller trevlade, han är bakom trevlade. Han är bara kör i fall. Han är kärta. Ja. Vad fan, bombjäveln är för fan där, de har ju säkert den. Akta. Ja, men, ja, då han är ju bakom. Och bomben ligger. Och jag får han. Nej, där. En är nog hörna. Ja, jag sa ju det. Kasper är helt jävla placerad. Ja, oh, jag kommer han här, då klipper jag. Nej. Du siktar in i vägg, men ja. Det där jävla våld, jag kan inte lira med alltså. Oh my god, 94 på! Vart? Det är window 94 minus. Nej. Djungel. Nej, han dog. CT, ticket. CT. Ja, men bro, hur fan landar den där? Hur fan landar den där? Ja, men Leffe. Båda kitchen. Utanför då. Farna jävla AP. Snyggt! Ja, jag gör en våffelrunda. Jag kör bara upp och one-tappar dem. Jag gör min grej. En till våffel, en till. Nöjd inte. Alltså jag har ett skott. Åh jävlar vad de short. Va? Fan missade jag där? Han där har det nu. Pusha. King, King Kong, Sing Song, pling plong, allt möjligt. Nej! Vi tackar för de här två matcherna, vi vann faktiskt ingen av dem. Men vi brukar vinna kan jag säga. Ibland vinner man inte, men ja, nu vart vi lite deprimerade här, så vi ska inte pusha på det för mycket. Men om ni vill spela det här, glöm inte. Ni tar en länk till sidan i beskrivningen. Fett kul att lira. Man kan ha en full femma. Man kan lira gathers mot varandra. Alltså styr upp så här turneringar och så vidare. Fett nice. Jag lämnar länk till sidan i beskrivningen helt enkelt. Och med det sagt får jag nog tacka för mig. Glöm inte att kika in min merch i den beskrivningen. Och för du också en YouTube-kanal. Jag kommer länka dig om du vill det. Eller nej, du vill inte det kanske. Och just det, jag glömde bort. Jaha. Tjena, hej läget nice. Rampa.